och välkomna till Koll på geografipodden med mig Märta. Och med mig Elias. Om man tittar på planeten jorden från rymden ser jorden helt blå ut. Ja, precis. Och det beror ju på att en så stor del av jorden är täckt utav vatten. Ja, och därför, och det är därför som vi kallar jorden för den blå planeten. Alltså så här. Jorden täcks av två saker, antingen hav eller land. Och som vi sa kallas ju jorden för den blå planeten, vilket gör att vi kan förstå vad det finns mest av. Ja, alltså hav. Japp. Cirka 70% av jordens yta täcks av vad vi kallar för världshavet. Och världshavet, det är namnet för allt hav, och som i sin tur är indelat i tre stycken oceaner, vilka i sin tur är indelade i mindre hav. Och vissa av dem kallas för innanhav. Exakt. Och jag tänker att vi ska fokusera lite extra på två av våra innanhav, nämligen Östersjön och Medelhavet. Östersjön är jordens största hav med bräckt vatten. Alltså en blandning av sutt och salt. Men du Märta, varför är vattnet i Östersjön bräckt? Jo, men det strömmar ut massa sötvatten från bland annat floder och åar i Östersjön, vilket gör att salthalten liksom späts ut. Och det är därför som det är bräckt. Östersjön ligger som du vet bland annat mellan oss i Sverige, Danmark, Finland, Estland och Ryssland. Och det gör ju att vi alla, plus de andra länderna som ligger runt Östersjön, ska enas kring politiken i Östersjön. Och vad tror du jag tänker på nu? Jo, men så här. Jag tror ju att i hav, där fiskar man ju. Och vi sköter stora delar av vår handel via Östersjön när vi skeppar varor mellan olika länder. Du är helt rätt. Och dessutom har dessa länder lagt flera industrier och jordbruk längs med Östersjökusten. Och de släpper ut föroreningar. Och nu har det blivit så att Östersjön är ett av världens absolut mest förorenade hav. Vilket också är sånt som vi, länder runt Östersjön, gemensamt måste komma överens om hur vi ska lösa. Och därmed politiken i Östersjön. Men jag har badat jättemycket i Östersjön och jag tycker faktiskt inte att vattnet ser speciellt smutsigt ut. Nej, men det är det. Du kanske har sett algblomning. Du vet det här grön, gul, brun, liksom dammet som lägger sig som en hinna. De här växer delvis på grund av föroreningarna och när de sen sjunker till botten förbrukar de massa syre som annat levande i Östersjön hade behövt. Oj, det var lite läskigt. Men hur går det för länderna kring Östersjön med samarbetet egentligen? Kommer vi överens om hur vi ska få det här havet rent? Det finns flera gemensamma samarbeten där vi försöker komma överens länderna emellan. Och vi har bland annat bestämt att flera giftiga ämnen som vi tidigare har haft i bland annat tvättmedel har förbjudits. Och vi i Sverige har dessutom upprätthållit många reningsverk. Men du, vi skulle tala lite om Medelhavet också. Just det. Till skillnad från där Östersjön ligger så ligger Medelhavet där det är varma och soliga somrar och milda vintrar. Det finns därför annan växtlighet runt Medelhavet. Just det. Och det är ju för att klimatet, det påverkar naturlandskapet. Exakt. Alltså klimatet påverkar vilka växter, djur som finns och hur landskapet ser ut. Men vet du att Medelhavet är saltare än många andra hav? Nej, det hade jag absolut ingen aning om. Det beror på att vattnet här avdunstar snabbt i och med att det är så varmt. Och medan vattnet avdunstar så blir saltet kvar eftersom att det inte avdunstar. Men Medelhavet, det ligger ju också mellan flera olika länder. Har de här länderna, liksom vi kring Östersjön, också förorenat vattnet? Ja, tyvärr är Medelhavet också smutsigt. I Medelhavet finns det extremt mycket plast. Och vi ska ju egentligen återanvända plast som vi förbrukar. Men den mesta av plasten idag återanvänds tyvärr inte. Och jättemycket hamnar då i havet.
Men det här måste vi verkligen göra någonting åt. Ja, verkligen. Och det gör vi. EU, som är en union mellan vissa av Europas länder, vill bland annat att vi förbjuder många engångsprodukter av plast, som till exempel sugrör. Medelhavet och Östersjön, det är ju bara två av världens alla innanhav. Det finns ju massor av fler hav på vår jord. Men samtidigt så har jag hört att det råder vattenbrist i världen. Och det här fattar jag inte. Hur kan det råda vattenbrist när jorden täcks av 70% vatten? Det känns helt ologiskt. Ja, men det mesta vattnet kan vi inte dricka. Det är helt enkelt för salt. Det är bara 3% av jordens vatten som är sånt som vi kan dricka. Alltså sötvatten. Och de här 3% är väldigt ojämnt fördelade på jorden. Vilket gör att det råder vattenbrist på många platser. Oj då. Det här behöver jag tänka på, för jag gillar ju att duscha jättelänge på morgnarna och jag har nästan alltid kranen på när jag borstar tänderna. Så även om det är så att jag bor i ett land där det inte råder vattenbrist, så borde jag ju ändå se till att inte slösa på vattnet. Ja, och Elias, det är fantastiskt bra att du nu efter det här samtalet blir mer medveten och tänker på att inte slösa med vårt dricksvatten. Det här var Koll på geografipodden. Vi som har gjort den här podden heter Elias och Märta och den är utarbetad tillsammans med Sanoma Utbildning. På Sanoma Utbildnings hemsida under Koll på geografi finns arbetsmaterial till avsnittet. Det går att använda före, under och efter podden.